Uppgift nummer 19 och framöver handlar om en resa till Sydafrika. Vad skulle vi prata om det? Vi kommer att prata om resan, själva resan. Vi kommer att prata om Tafelberget som 2012 nämndes till ett av de 7 nya naturunderverken. En ö nära Kapstaden också kommer vi att prata. I norra delen av Sydafrika finns små gruvor där man bryter guld och diamanter, så kommer vi prata om diamanter och guld också. I Sydafrika finns det också möjlighet att se många vilda djur, till exempel rhinos. Okej, okay. Då 19 där då. Stockholm och Kapstaden ligger i samma tidszon, vilket betyder att klockan är lika mycket i de båda städerna. Nu ska vi titta. Kevin och Veronica reser från Stockholm till Kapstaden. Resan startar klockan 17.25. De är framme klockan 12.55 dagen efter. Hur lång tid tar resan? Okej, okay. Ska vi titta. Säkert du har ett annat sätt att räkna den här, men jag brukar räkna så här. 17.25 till 18 börjar jag där. Så har jag ju vad blir det då? 35 minuter. Så har jag ju från 18.00 till midnatt, alltså 24.00. Då har jag ju 6 timmar. Och sen från 00 till 12.55. Så har jag ju 12 timmar och 55 minuter. Så om jag adderar allt den här nu så har jag 18, 19 timmar och 30 minuter. Så det ska vara 19 timmar och 30 minuter.